vi kan förtrolla. Vi vinner alltid varje fight. Ja, vi är Wings Club. Vi har vår styrka och vår vänskap är så tajt. Wings Club, vi kan förhäxa allting som kommer i vår väg. I vår egen magi och en stor fantasi. En enorm energi sätts fri när vi står samman. Wings Club, vi kan förvandla. Vi kan besegra allt vi ser. Det finns inget för svårt, ingenting är för vårt. Vi klarar nämligen allt om vi kan vara tillsammans. Fena har fått nya Onyrix-krafter från drömmarnas världs ande. Och med dem räddar de Jim och Smee från skuggvarelserna. Feerna vill gärna göra drottningen snäll igen efter att hon blivit lämnad av Peter Pan. Så de reser till London för att leta efter honom. Peter Pans son. Wings, ni rockar fett. Annabelle, Louise, det var jättekul att spela med er. Men nu måste vi tyvärr vidare. Vår världsturné fortsätter ju. Ni blir vår inspiration inför våra kommande konserter. Och vem vet, kanske står vi tillsammans på scenen någon annan gång. Det är jag säker på. Min kära Wendy, jag har ingen anledning att återvända hem. Säg adjö åt min son Matt för mig. Ett nytt liv kallar på mig. Peter Barry. Så, enligt Wendys brev, kallar Peter Pan sig för Peter Barry. Det kan hjälpa oss att hitta honom. Teckna. Peter Barry dyker inte upp i någon databas. Eller i något mejlsystem. Det låter som ett farväl. Brevet är jättedystert, eller hur, Stella? Ska jag använda mer gult? Peter kanske var i fara. Eller så kanske han bara ville gå upp i rök. Och det gjorde han perfekt. Så det enda spåret som finns kvar är Matt. Hans son. Han kan hitta Peter åt oss. Matt Barry. Han har skapat en social profil för bara ett par dagar sedan. Vilken tur! Nej, det finns tecken på fara. Vi har en kod FF på ingång. Kod FF? Winx, inta era positioner. Håll er lugna. De är 5 stycken. Nej, de är 10. Vi klarar det aldrig. De är 20. Och de vill bara ha en sak från oss. Autograf! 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 Vad ska vi göra? Vi har ett uppdrag vi måste utföra. Men vi kan inte svika våra fans. Idé! Nej! Vi ses imorgon bitti, Kensington Park. Wings turné backstage. En dag med era favoritpopstjärnor. Vi håller en Wings Jam Time. Den underbara musa improviserar för er. Va? Stella visar er de senaste modetipsen.
Va? Ta en selfie med din favorit Wings i Tecknas high-tech-hörna. Det blir en wow-dag. Flora, så påhittigt. Det är bara marketing. Nu ska vi se. Spännande, vad roligt. Då sätter vi igång och letar efter Matt. Wings, gör dig redo. Vi har redan kollat det här området. Där! Kom ihåg att alla spår kan hjälpa oss att hitta honom. Konstigt. London är helt öde ikväll. Och dimman också. Den känns liksom annorlunda. Det här gör mig nervös. Lugna! Ni måste hålla koncentrationen. Jag kan inte se någonting. Håll er nära varann. Tjejer, var är ni? Jag kan hitta dem. Inte för långt bort, Stella. Det kanske är farligt. Stella? Tjejer, var är ni? Din dåre! Du kan inte rädda dina vänner från ödet. Vem? Vem är du? Jag är Vertigo. Jag är din värsta mardröm. Bloom, är det okej? Jag tror det. Det var bara en dröm, men väldigt realistisk. Och sen så dök hon upp. Ha? Varför är ni uppe så här sent? Jag kan inte sova när ljuset är tänt. Jag hade precis en mardröm. Jag sa... Jag kan inte sova när ljuset är tänt. Bloom är rädd. Hon är förvirrad och hjälplös. Jag har henne nu. Du tror att hon redan är besegrad. Jag känner henne bättre än någon annan. Jag är hennes nemesis. Att väcka henne på natten är knappast att besegra henne. Mina förmågor kan mer än så. Då får du alltid visa vad de kan. Jag tar inte emot order från någon. Inte ens från en liten fe som du. Som leker drottning. Hur vågar du? Jag är Vertigo. Jag kan ta självförtroendet från vem som helst. Till och med från Bloom. Så oförskämt! Om hon verkligen känner Bloom så hittar hon kanske hennes akilleshäl. Har du med Peter Victorien? Välkomna till Wings Backstage! Nästa stad på Wings-turnén, Paris. På den här sidan kan ni se hur de bygger vår scen. Så hoppas vi att inget går sönder förrän showen är helt färdig. Och här är Musa och hennes fantastiska uppträdande. Bara en falsk ton så lägger jag upp en dålig recension. Och för den här klänningen fick jag inspiration från en berömd modell från 60-talet. Yeah.
Nästa. Hej! Kameror är förbjudna här! Blom, har vi bekräftat jobbet i New York? Och här är bandets ryggrad Blom. Hon skriver texterna. Ursäkta mig. Hjälp! Det finns det någon som kan hjälpa mig? Ge mig din hand! Vad hände? Flickan! Hon var i fara! Vilken flicka? Matt skulle tydligen jobba deltid i det här bokcaféet. Det är den enda informationen jag kunde hitta om honom på nätet. Bra, Tekna! Nu hänger det på oss! Stella, perfekt förklädnad! Vi ska föreställa att vara dörrsäljande tårtbakare! Allt tack vare Super Sue! Wings-mobilen är på plats. Okej, okay, då kör vi! Jajamän! Blom, jag är orolig för dig. Är du säker på att du är okej? Okay? Jag mår bra. Vi har ju ett uppdrag, Flora. Härlig mjuk tårta som ni måste smaka. Den lämnar fläckar på din haka. Det här är en exklusiv chans att bli våra största fans. Oh, vi har redan en härligt mjuk tårta. Med björnbär också. Åh, kolla! Åh, shit! Vi ska bara kolla lite snabbt här. Ja, jag med. Funkar det? Jag kommer. Jag ska bara... Nu ska vi gå efter Matt. Varit här. Menar du att jag kanske drömde? Kolla där. Årets sämsta servitör. Tror du att det är Matt? Jag vet inte. Jag ska kolla. Men vem är ni då? Vi har beställt någon... Oh! Smaka vår härliga kaka. Vilket slags mjöl har ni använt i smeten? Hon är tårtbagaren. Har ni hittat något? Tekna, jag har precis skickat en bild till dig.
Kan du kolla om den passar ihop med Mats profil? Jag sätter igång analysen nu. Vad får du lov att vara? Vi letar efter Matt. Den antitalangen. Ni slösar bort er tid. Han fick sparken för 2 dagar sedan. Sparken? Varför då? Han var en storskrytande, helt urusel, kaxig, arrogant. Okej. Vi förstår vad du menar. Han hade tusentals idéer, men gjorde absolut ingenting. Han ville se världen. Men innan dess ville han jobba med teater. Den där storskrytande, helt urusla, kaxiga, arroganta. Det var ju intressant. Så då får vi leta efter honom på teatern. Där är hon igen! Tjejer, se upp! Vi är redo. Den där anden följer efter mig överallt. Den är en mardröm. Vem är det du snackar om? Hon kallar sig Vertigo. Jag såg henne på kaféet och nu körde hon i Winx-mobilen. Men vi såg ju inte någon. I så fall var hon i mitt huvud. Oh, det här är helt sjukt. Bloom, du verkar inte ha sovit särskilt bra, va? Du har rätt. Jag är rädd för att drömma. Bloom, vi behöver dig. Vi måste hitta Matt. Okej. Tjejer, håll ihop. Men vi måste ta reda på vart Matt kan vara någonstans. Vi får reda på det fortare om vi delar på oss. Ha? Undrar varför Matt ville jobba som vakt i den här teatern. Kanske för att vakta något. Helt säkert. Han ville vakta något som finns inne i teatern. Teckna. Titta upp. Wow. Matt drömde om att se världen. Vad behöver man för att ge sig ut på en lång resa? En bra anledning. En väska. En destination. Kanske döljer den där fresken något. Teckna, kan du scanna den där med din Winx-klocka? Gå inte för långt, Stella. Det är kanske farligt. Den här dimman ser bekant ut. Se på det som en liten déjà vu. Hörde ni henne? Hon är här! Dina vänner kan inte se mig. Jag hittar dig. Det lovar jag. Du får nog fixa det själv. Om du inte vill utsätta dina vänner för fara. Bloom, var tog du vägen? Här får du! Nej, får du inte! Varför springer du? Det finns ingen anledning att springa. Tror du verkligen att jag tror på dig? Mig. Och varför fortsätter du att förfölja mig? Va? Och så såg jag Bloom totalt mentalt förvirrad. Hon trodde att jag var Vertigo. Ja, Mia.
Vi måste alltså stoppa den där kraften. Men hur gör vi det när vi inte kan se vår fiende? Bara Blom kan göra det. Blom! Blom! Kan du inte känna igen oss? Rädd av mig så räddar du dig själv från din mardröm, Vertigo. Vi är oroliga för dig. Kan du inte förstå det? Lita på oss. Attackera de fem Vertigos innan de omringar dig. Annars är du ute med dig. Gör det nu! De är så nära! Nu! Du ska inte lita på vad du ser. Lita på vad ditt hjärta känner. Det är vi, dina vänner. Attackera dem! Förinta dem! Nej! Du är min mardröm. Du är min nemesis. Jag är du. Rädda mig! Du är en del av mig. Och därför måste jag acceptera dig. Du kan inte acceptera din nemesis. Det kan du inte. Det kan du inte. Jo, det kan jag. Du är bara en projektion av min rädsla. Världsdrottning. Är du säker på det? Drottningen spionerar redan på oss. Och nu försöker hon attackera oss. Eller, det tror jag. Så från och med nu är vi inte säkra på jorden heller. Det stämmer bra, Musa. Möt Banshee, din nemesis.